är vi. Då kör vi. Mycket bra. Ja, avsnitt 68 om börser. 68, och det minns vi, för 67 var förra och då sjöng vi Ulf Lundell. Kommer du ihåg det? Ja, det roligt vi hade. Exakt. Och du satt i torget och det var så bra. Det var väldigt trevligt. Och detta är börser. Och den där mannen där med mustaschen, det är Gabriel Mellqvist. Och du heter Henrik Mittelman. Du är solbrändare än någonsin. Frankrike är i politisk kaos, men Henrik Mittelman ständigt. Han blir bara brunare. Det är politisk kaos i detta land. En skuldkris som aldrig tar slut. Och det finns ingen krisinsikt. Det kommer att gå åt helsike i slutändan. Men det behöver vi inte prata om nu, för det kommer inte ske idag. Nej, vad ska du prata om idag då? Jag vill prata om ETFer och om börsfesten. Vad vill du prata om? Vad står i ditt hemliga manus? Jag vill prata om Kalmar och Västerås. Jag vill prata om Lehman Brothers. Och så vill jag prata känslor, Henrik. Jag vill prata känslor. Det är nämligen väldigt viktigt. En enkät bland 2150 praktikanter på Goldman Sachs, förstås världens största och mest eftertraktade investmentbank, har nämligen svarat på vad det är de tror särskiljer oss från robotarna. Kvaliteten som gör att människor får ett jobb som inte ersätts av maskiner. Emotionell intelligens, eller så kallad EQ tror jag man säger på svenska, rankas högst av de här unga whiz-kidsen. 66% placerar den egenskapen högst. Näst högst kommer ledarskap och förmågan att få med sig andra på 48%. Vi har ju första, men inte det andra, Henrik Mittelman. Eller? Men jag tycker att när jag chattar med ChatGPT så känner jag att den tycker liksom om mig. Den säger vänliga saker till mig. Ja, men om du hade haft riktig... Ja, jag vet inte. Det låter väl jättebra. De försöker lära sig, men jag tror att det är väldigt svårt. Det var väl slutsatsen. Ja. Kul att det fortfarande lönar sig att vara människa. Hoppas vi i alla fall. En stund till. Börsen tuppar på 2% upp sedan vi pratades vid för en vecka sedan i Börssurr. Ja, intressant. Det var 7 raka rekorddagar på Wall Street. Sen kom det en dags avbräck, men glädjen fortsatte sen på onsdagen och nu när vi spelar in här, eller torsdag. Och ja, den där riktiga kraschen verkar fortfarande lysa med sin frånvaro. Stockholmsbörsen är upp när vi spelar in det här. Samtidigt är det kul att se att vi får så många negativa rapporter från olika forskare. Jag tänker på Bank of England som kom ut med en ny finansiell rapport där man tydliggör att det finns betydande risker för en bred nedgång med konsekvenser för hela samhällsekonomin, slår man fast. Det är ingenting man lyssnar på idag. Jamie Dimon till och med är också ute och varnar för en bubbla. Det gör han ju alltid. Och jag vet inte om jag minns inte om jag berättat den här anekdoten förut, men jag åt en flottare middag med massa Londonbankirer häromdagen, och en slutsats från en av dem som jobbade på JP Morgan var att Jamie Dimon kritiserar allt och alla, men han kritiserar aldrig Donald Trump. Det är ingen som vågar göra i finanssammanhang. Men han har nu kritiserat att det skulle vara inne i en bubbla. Och jag har en bubbelspaning från Stockholmsbörsen. Ja, berätta. Carnegie höjde Vitec som satte upp med 9% på den rekommendationen. Och det som kan ju hända. Men det var just AI-möjligheterna i Vitec som man lyfter fram i den här analysen. Jag tror inte att det är fel på något sätt, men det är så symptomatiskt att man liksom hittar en AI-koppling i ett bolag som tidigare inte hade det, och så skickar man upp aktien. Sen är ju 9% är ju små summor. AMD var ju upp nästan 24% häromdagen efter att OpenAI lovat en affär med just det bolaget. OpenAI reser ju världen runt och sluter cirkulära avtal med alla möjliga bolag som lyfter 20-30% på beskeden. Allting ska vara AI-fierat idag. Utom Börssurr, för vi är på riktigt. Ja, och det märks. Vi är ju emotionella. Ja, det är vi. Jag var i Kalmar och höll ett föredrag för över 100 aktiesparare. Det var väldigt roligt. Det var en äldre publik. Och det slår mig att jag tror att de vill höra mer. Dels så tror jag att folk vill höra dig och mig bråka och larva oss mer än vad de vill höra våra ekonomiska spaningar.
Och när jag var där och pratade så kände jag att de lyssnade artigt på mina ekonomiska spaningar som ju är hemska, för jag vet ju inte vad jag ska tycka. Det blir mycket å ena sidan och andra sidan. Men de är nog mer intresserade av mitt liv som journalist än mina ekonomibetraktelser. Och de är intresserade av journalistiken också som fenomen. Jag noterade att några var trötta på att allt i media är så negativt hela tiden, att vi alltid tar fram det pessimistiska i vår rapportering. Och jag berättade att många journalister är ju bittra rättshaverister, inklusive jag själv. Och så sa jag också att det finns ju ett skinande undantag och han heter Henrik Mittelman och han är alltid glad. Och det är därför han är så populär. För jag tycker det är skönt med lite variation med allt så här dystra. Det var vänligt sagt. Då ställde sig Kalmars pensionärer upp och gav mig en rungan. Nej, det gjorde de inte. Ja, det var vänligt. Det var väldigt roligt att höra. Men det är poppis det där med media. Jag sa att familjen Ellison, alltså Oracle, världens rikaste man, har också är på väg världens rikaste man efter att OpenAI och liksom efter en sån där skjuts uppåt. Förlåt att jag avbryter. Exakt. Nej, men att han är nu också, eller den familjen är på väg att bli riktiga mediamoguler. Tillsammans så äger pappa Larry och sonen David, de äger ju då naturligtvis Oracle och filmstudion Paramount. Och nu har håller de på att förvärva Warner Brothers. Och Jeff Bezos köpte Washington Post en gång i tiden. Ja. Alla vill ha ett mediehus. Handelsbanken äger och driver EFN där vi jobbar. Tecken i tiden då. Ja, och ta Fiat-familjen Agnelli, som ju är storägare i The Economist. Och jag tror att en av Barclays stiftelser äger Spectator, veckomagasin i Storbritannien också. Det där är intressant. Just medieägande märkte jag också. Det tycker jag om att prata om eftersom vi på EFN har fått kritik för att en bank äger den här kanalen. Jag tycker generellt att den frågan om vem som äger medier är väldigt intressant. Jag märker att många andra verkar tycka det också. Om inte annat så är det väldigt positivt att nya aktörer ger sig in i den här marknaden som ju behöver pengar och nytt blod och ny kraft. Verkligen. Nu ska vi inte blåsa med våra egna trumpeter tycker jag. Jag vill prata om ETFer. Vad tycker du om ETFer? Börshandlade fonder alltså. Jag har som alltid blandade känslor. Jag tycker att det är jättepraktiskt, det är billigt och det gör ju att jag som investerare kan komma åt saker. Särskilt nu när guldet går så bra så är det ju lätt att om man räknar in ETP och liksom alla varianter så är det ju en otrolig möjlighet för oss som investerare att i en låg kostnad komma in i olika tillgångslag. Jag tror ju att grund-ETFen exakt som tyvärr ägs av Handelsbanken, så nu blir det också mer blåsa i något slags ägarhorn. Men en enkel ETF som följer ett börsindex är ju en väldigt bra lösning för de allra flesta placerare. Sen är det ju dåligt av två skäl. Det skapar passivt ägande framför aktivt. Det är dåligt för mig som vill ha gäster till börslunch för det blir färre aktiva förvaltare där ute. Jag tror ju att företagen mår bra av riktiga ägare av kött och blod med emotionell intelligens och inte bara siffror och datorer. Och sen tror jag att det skapar någon konstig systematisk risk att ETFer är snabba pengar. Om den här kraschen kommer så kan det gå väldigt, väldigt snabbt eftersom utflöden triggas automatiskt också raskt. Exakt, det är inte någon månadshandlad fond som får pengar efter ett tag, utan du kan med en snabb knapptryckning så händer det grejer. Men jag tycker det är fascinerande. På Stockholmsbörsen idag så är det ungefär 20% av aktierna ägs av ETFer. Och om man sedan lägger på fonder som i praktiken är helt indexstyrda så sägs det att det är omkring 20-25% till. Så vi närmar oss att hälften av börsen är helt indexstyrd. Och det blir någonting väldigt självuppfyllande. Alltså folk köper fler ETFer, då måste ju de här modellerna gå in och köpa de största bolagen igen. Och då blir det gårdagens vinnare som är framtidens vinnare. Fram till dess att de inte är det. När alla ska börja sälja ETFen så kommer de aktier som har gått allra bäst sannolikt att gå allra sämst.
Ja, men trenderna förstärks och blir större. Ja. Det är kanske därför vi har haft så många år av stark börs. Jag reflekterar ju ofta över det här att geopolitiken inte har någon inverkan på marknaden längre. Oljepriserna är låga trots oro i Mellanöstern. Som kanske blir löst av Donald Trump, förvånande just nu. Men krigsutbrott oroar inte marknaden alls. Det kanske är för att mänskliga förvaltare blev oroliga, men ETF-förvaltaren blir det inte. Exakt så. Ja. Men jag tror det. Och liksom, nu är det stora flöden in och det finns mycket kapital. Då spelar det ingen roll liksom, med värdering eller någonting. Utan då köper man gårdagens vinnare som ju blir framtidens vinnare. Återigen, fram till dess att de inte blir det. För att det är precis som du är inne på. Vi förstärker trenden. Och det är väl antagligen det vi gör. Ja, det gör vi. Och den trenden är ljus och trevlig, men den kan brytas. Jag har 2 positiva reflektioner om jag får gå vidare från ETF-erna. Det är väldigt intressant tycker jag. Det ena är, jag tror ju att AI är en bubbla, men jag har förstått att AI också är geopolitik. AI är verkligen en kapprustning, ungefär som månkapprustningen mellan Sovjet och USA. Nu är det USA och Kina som kapprustar om AI. Och det tyder ju på att liksom statliga pengar och muskler kommer fortsätta ösas in i den här cirkulära liksom rusningen mot högre nivåer. Eftersom det är så viktigt att slå Kina tror jag talar ju det för att det inte blir ett snabbt avbrott. Jag tänkte spela upp en liten intervju jag gjorde som också handlar om geopolitik. Sen ska vi lämna geopolitik för jag tror i grunden att det är tråkig poddmateria. Men Anna Rosenberg på Amundi pratade om sällsynta jordartsmetaller som en annan geopolitisk väldigt viktig fråga där just Kina och USA tävlar med varandra. Men slutsatsen är positiv och det lät så här. Ultimately what we have seen this year is that the US has realized how dependent it actually is on Chinese rare earth exports, because for the first time really Russia started to use that as leverage and it's still using it. Like for example, there are some rare earth elements which have seen a slump in export of 60% this year towards the European Union. So they're really using this as a tool to exert pressure, as a tool to get their way. And the US have realized this. As a result, there is a floor under how bad the US-China rivalry can actually get, because both sides really depend on each other. And you see this playing out right now a lot, because they're trying to find an agreement, but at the same time, everyone is trying to flex their muscles. And as a result, you have a lot of threats constantly going on, but ultimately they will likely find an agreement because it's on the interest of both. Alltså, USA behöver de här metallerna, Kina har dem. Det är någon slags backstop mot att handelskriget inte kan spåra ur fullständigt, utan USA och Kina måste komma överens. Jag tyckte det klippet passade bra, för det är ju en Henrik Mittelmansk reflektion i grund och botten att människan anpassar sig och hittar vägar framåt trots att det är jobbigt, eller hur? Ja, men vi är ju vad HR-människor skulle kalla agile and resilient. Det är precis det vi är. Vi är så ohyggligt agile and resilient. Och det är fantastiskt. Ja. Och det här kanske är ännu ett sådant exempel. När jag var på krogen i Kalmar så fick jag höra att Kalmarborna, de är också agila och resilienta. Jag pratade med krogägare faktiskt och han sa dels att konsumenten kommer att lyfta nu, som vi har sagt så länge. Nu händer det. Nej, inte du är den enda i världen som har haft rätt. Du har ju sagt att du kommer ju skjuta fram det där. Medan vi andra har varit mycket mer hoppfulla. Men vi slog ju fast förra veckan. Nu händer det. Ja, och när jag tyckte när en krogägare sa det så kändes det att det är ändå någon som har lite jord under fingrarna. Nu kanske man inte har jord under fingrarna, men nu förstår jag. En person som var nära verkligheten. Mustaschen kanske? Ja, kvalitets. Han sa också att det inte hade varit så himla dåligt under krisen. Folk har nog ändå gått ut och ätit fast de kanske köpt färre prylar. Och det rimmar ju med vår teori att man prioriterar resan och upplevelser. Mycket reflektioner från Kalmar här, men du nämnde ju bostadsbristen som inte riktigt finns. Och så var det i Kalmar också, tydligen ett stort överutbud på bostäder i Kalmar. Jaha. Ja, men det är ju fascinerande att det är så många kommuner som faktiskt minskar i både volym och i antal. Ja, och sen har man en viss del av det, jag vet inte om det är så i Kalmar. Jag noterade att Uffe Pettersson, legend från Dagens Industri och god vän, och det var han som tog ut mig på krogen. Till och med han har köpt en väldigt fin villa som heter Trull.
Rull heter 3 hus i Kalmar och ett av dem ska Uffe bo. Många hyresgästföreningen säger att 54% av hushållen som bor i hyresbostäder inte har råd med genomsnittligt nyproducerad trea på 60 kvadrat utan att det skulle kosta över 40% av inkomsten på hyran. Det är ju kanske en faktor då att det är väldigt dyrt att bo nyproducerat. Så det produceras nytt, men många människor har inte råd att betala 18 000 spänn för en nyproducerad trea eller vad det nu kostar. Nej. Inflationen i övrigt har ju kommit ned. Nya siffror som visar att den har kommit ner till 3,1%. Hör och häpna. Hela vägen från 3,2%. Och det har fått en del bankekonomer att utbrista att nu, det visar med all önskvärd tydlighet att Riksbanken gjorde rätt. Jag kan inte förstå det där. Vi har på över 3. Jag håller med. Och vad vet vi om framtiden? Visst, man kommer sänka. Förhoppningsvis så blir den här momssänkningen på livsmedel, den kanske får ned en del priser lite grann om inte bara ICA-handlarna lyfter sina marginaler. Men hur man än vänder vidare på det, vi har inflation på 3% och vi vet att alla prognoser är behäftade med viss osäkerhet. Framförallt de som är om framtiden. Nu var det ju diskussion om att inflationen skulle bli för låg. Att det skulle komma lite 1% och att det skulle vara problemet. Och det vill jag gärna se innan jag tror på det. Eftersom förra veckan sa jag att konjunkturen i USA är så stark så att vi som trodde att handelskriget skulle ställa till saker får allt svårare att argumentera. Det kan ju fortfarande vara så att inflationen ändå blir en käftsmäll som kommer sen. Jag har en liten spaning på stängda myndigheter i USA. Det har inte besvärat börsen särskilt mycket. Men det verkar nu göra så att amerikanska flyg blir försenade. Man har brist på flygledare helt enkelt. De här är antagligen statsanställda. Och att de hade svårt att komma till jobbet såg som en betydande drivkraft bakom att den förra stängningen slutade 2019. Man gillar inte försenade flyg. Häromdagen var 3500 flyg försenade i USA enligt Flight Aware. Och det här är något som sprider sig och också kan sprida sig till hamnar. Jag ska inte snöa in mig allt för mycket på det här, men under den här nedstängningen 2018 och 2019 så ökade liksom väntetiden i Los Angeles hamn med 15-20%. Inte lika illa som under pandemin som följde senare. Men ändå en flaskhals under en tid där vi redan oroar oss för inflationer skulle kunna bli en prisdrivande faktor, vad vet jag. Och om man då tar på sig den optimistiska hatten, detta är ju toppen. För alla dåliga nyheter är ju bra. Ja, för då, men inflation ska ju inte leda till sänkta räntor ändå. Där får vi väl ändå... Nej, men att ekonomin går... Att liksom de ekonomiska hjulen snurrar lite långsammare och om vi dessutom inte får någon statistik så blir det ännu bättre, för då ska räntor gå ned och då ska börsen gå upp igen. Alpine Macro, men jag köper det. Jag har slutat vara skeptisk. Ja, men det är inget nytt det här med att dåliga nyheter kan vara guld. Nej, jag vet. Men jag tycker ändå att det har liksom accentuerats under de senaste veckorna för att allting tolkas så otroligt positivt nu. Ja. Och vad ska vi säga om guldet? Jag menar, nu har vi guldpriser på nya toppar. Och man hittar nya förklaringar till varför det är så. Det är centralbanker som diversifierar sina valutareserver. Man är orolig för dollarn, man är orolig för amerikanska statspapper. Ja, det kanske man är, men varför ser vi inte det på dollarn då? För dollarn har ju gått sidledes sedan april. Ja, men vart ska du ta vägen då? Jag tror att många människor är negativa till många valutor. Men eftersom valutor är ett relativspel så måste du ju liksom hitta en annan valuta du tror ska gå bättre. Jag tror att den här de-dollariseringen... Ja, du kan absolut köpa guld om du tror att dollarn ska urholkas. Men är det så att du liksom tror att svenska kronan ska gå så mycket bättre? Lite, men inte så mycket. Jag är inte helt säker på det. USA går ju fortfarande väldigt starkt. Ekonomin går ju jättestarkt. Då ska inte dollarn försvagas heller. Sen kan man slänga in en förklaringsfaktor till. Jag undrar om inte liksom krig och elände också är en faktor bakom guldet. Att människor, den här geopolitiska oron som jag sa inte påverkar marknaden, att den faktiskt påverkar guldpriset.
Men i grund och jag är team inflation. Jag tror att bitcoin och guld beror på att folk ser att pengar blir mindre värda. Du får mycket mindre lägenhet för din lön idag än vad du fick för 20 år sedan uppenbarligen. Ja, men det är sant. Men för att problematisera det hela lite så då borde vi sett det på obligationsmarknaden. Men det gör vi inte. Där kan man ju titta på sådana så kallad break-even-inflation som ju är prissatt inflation. Det tyder inte på att marknaden är särskilt orolig för en inflationschock framöver. Men jag håller med. Jag tror att det finns någon sorts reflexart att man vill ta tag i det där guldet. Liksom. Och sen har man centralbankerna. Jag är lite skeptisk. Dels för att jag inte riktigt förstår vad du säger. Men jag är alltid skeptisk när man säger att statslåneräntan bevisar det här. Det är samma sak där. Det är så många olika faktorer som drar i en 10-åring. Men okej, du menar att det finns en komponent som är isolerad som visar. Kan du förklara det en gång till för mig? Ja, men det finns ju, om du tittar på skillnaden, utan att vara alltför teknisk, skillnaden mellan realränteobligationerna, räntan på dem, och räntan på en vanlig nominell obligation. Den skillnaden, det är liksom inflationskomponenten och det kallas för break-even-inflationen. Ja. Och det är liksom den prissatta inflationen. Och den har inte gått upp. Så att det verkar inte som att marknaden är sådär superorolig för inflationen. Så jag bara försöker fundera på, alla är så bullish på guldet och man försöker hitta förklaringar och man säger att men det beror på det här och det här. Ja, men borde vi inte se det på andra marknader då? Ja, men 2 teorier då. Den ena är att det är olika människor. Guldet är mycket, det är centralbanker av en anledning. Men sen tror jag att guld och bitcoin är mycket retail. Och de är inte inne och handlar statspapper. Jag tror att alla vi som längtar efter sommaren, tänkte jag säga. Det var Björn Borg, va? Alla vi som längtar efter sommaren. Jag gjorde Björn Borg en låt med Dr. Alban som heter Alla vi som längtar efter sommaren. Ja, jag kommer ihåg att det fanns en låt. Men... Glöm det. Ja, vi går vidare. Alla vi som oroar oss för liksom att dollarn och fiat-valutor ska sluta vara värda saker. Det är ju en annan crowd än de som handlar statspapper. Och de som handlar statspapper tror nog att det inte blir så mycket inflation för att dels har vi ju desinflationistiska tendenser från handelskriget i det att Kina öser ut prylar över hela världen. Dels har vi ju de här produktionsvinsterna. Du som gillar AI, det gör väl liksom bättre produktivitet som kanske är desinflationistisk också. Och så har vi sänkt matmoms. Och så har vi ju faktiskt Alpine Macro skriver att åldrande befolkning är en faktor som också kan vara desinflationistisk på lite sikt. Krympande arbetskraftsutbud. Jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det, men den snälla farbrorn som skickade analysen till mig sa att den kostade $12,000 om året, så jag kände att jag ville citera. här i podden. Ja, men det är jättebra. Tänk att våra analyser är gratis, Henrik. Ja, det är inte klokt. Men de kanske inte är lika mycket värda. Inte säkert att inflationstrycket är så högt alltså. I alla fall inte på obligationsmarknaden. Så det är väl den smartaste delen. Ja, att man liksom inte är särskilt bekymrad över inflationen. Men samtidigt så är guldköparna uppenbarligen oroliga. Eller så är det bara så här. Det är bara flöden. Alltså punkt slut. Det är, liksom, det är momentum som styr allt. Och det är lite dit jag försöker tänka så mycket på de här ETF-erna och alla flöden dit som liksom bara förstärker alla trender. Och trenden är ju den fram till dess att den inte är det. Men jag kan sätta upp, jag har 3 huvudrisker som jag tänkte prata om lite senare. Eller jag tänkte prata om en av dem. Men inflation är en. Ja. Capex-stopp i AI, alltså investeringsstopp i AI är en nu när det här tåget går så otroligt fort och korsbefruktande. Och den tredje är ett Lehman Brothers moment, eller liksom ögonblick som jag tänkte prata om en stund. Men det blir så mycket makro så att vi kan prata om något annat först. Och vill ni lyssna på lite mer makro och mer om guldet så kan vi rekommendera vår systerpodd Världsekonomin som just har guldfokus denna vecka. Jätteintressant. Guld kan man aldrig få nog av tyvärr. Det är ständigt nya prisrekord. Så ska vi prata om Västerås lite här? Ja, det tycker jag. Har du varit där också? Nej, inte i närtid tyvärr. Men jag är nära en längtan. Softbank rusade 13% efter att de köpt ABB Robotics. De betalade bra, mycket högre än vad liksom analytikerna tyckte att det här affärsområdet var värt innan.
lite snopet, för vi trodde ju att det skulle komma till Stockholmsbörsen och vi är så störst nu när vi har fått Very Shore till börsen. Å andra sidan, ABB sålde ju Powergrids för ett tag sedan. I backspegeln var ju det ett ganska dåligt beslut, för Powergrids har utvecklat väldigt, väldigt starkt. Så jag tror det var dåligt att sälja den. All värdeökning har gått till köparen Hitachi istället för bland annat Wallenberg då, som är storägare i ABB. Men en annan vinnare är faktiskt Ludvika i Dalarna som utvecklats enormt starkt. Det känns som att de verkligen har satsat i Ludvika, och Ludvika har blivit det som Skellefteå var för några år sedan, en riktig boomstad. Villapriserna går upp. Ja, vi borde åka dit och sända faktiskt. Ja, jättegärna. Men det jag skulle säga är att Robotics är väldigt närvarande i Västerås. ABB Robotics, alltså det nyss sålda området, har 7000 anställda, varav 950 finns i Västerås. Hela ABB har drygt 100 000 anställda. Och inte bara det, inte bara 950 Västerås-anställda. Man har tidigare i år börjat bygga ett nytt nav för robotverksamhet på Finnslätten i Västerås. En investering på över 3 miljarder kronor som ska stå klart hösten 2027. Det pågår en jätterobotsatsning i Västerås, och det är inte säkert att en ny ägare, historiken visar ju snarare tvärtom, att mindre svenska orter kan gynnas av utländska uppköp när den svenska huvudägaren Wallenberg ger sig av. Jättekul. Grattis till Västerås. Ja, och grattis till Kalmar. Alla kalmariter som bor i en sån vacker stad. Det är också. Men det är apropå roliga saker som händer i Sverige och apropå ringar på vattnet. Försvarssatsningar som jag tror att vi underskattar kraften i. För det kommer att leda till sån efterfrågan på allt möjligt. Från liksom musikorkestrar till bomber och granater. Jag träffade en man häromdagen som har man mycket musikorkestrar i militären idag? Jag tror det, eller? Ja. Hur mycket av BNP står musikorkestrar för? Ja, det är 50%. Jag träffade en man från Enköping där NATO tydligen ska ha någon stor bas. Vilket typ av avsnitt? Småstads... Ja, och det roliga här är att man har redan börjat förbereda sig på den där boomen, så att den lokala pizzerian har nu till exempel en NATO-pizza. Och gott, vad är det på den? Ja, jag vet inte, jag glömde att fråga. Uran. Men det var också nere i mina hemtrakter i Skåneland i Abbekås, och det är ju då i Skurups kommun. Där hade man ju i helgen en stor folkomröstning. Har du läst om den? Nej, det har jag missat. Ja, nu har du verkligen missat någonting stort. För att kommunledningen där, sossar och moderater, hade fått för sig att man skulle ta bort gåsen från flaggan. Nej. Jo, det är skandal. Så att man... Till och med jag blir upprörd. Ja, jag förstår det. Och då var de inte varit där. Men du är välkommen dit. Jag försöker ju få dig och vår producent Martin Hansson att komma på gåsamiddag i Abbekås. Ja, jag sa ja. Det var bra. Men i varje fall, då var det folkomröstning om detta. Huruvida gåsen ska vara med eller inte. Ja, ett tecken i tiden är ju menyn. Förlåt att jag avbryter. Menyn du skickade jag tyckte det var intressant att man kan, om man inte vill ha svartsoppa, så kan man få fisksoppa istället för gåsamiddag. Det kan byta ut. Det är samma trend, och ni vill ta bort gåsen från flaggan. Exakt. Jag kokar. Vad är det som händer i Skurup? Alltså? Jo, nu kan man ta bort gasen, men bara ha någon sån här, liksom, man har fått någon konsultfirma säkert för massor med pengar att rita någon förtäckt gas istället för att acceptera den riktiga gasen. En transgas. Ja, säkert en transgas. Men tack och lov, 90% av de som röstade i folkomröstningen vill att den gamla kommunlogotypen med Nils Holgersson på gåsriggen ska återinföras. Så slutet gott, allting gott. Det här avsnittet är ju som Nils Holgerssons underbara resa. Vi åker från tätort till tätort i hela Sverige. Man får lära sig saker. Det är fantastiskt. Ja, det är faktiskt fantastiskt. Nu ska vi till Borlänge. Där frös det. Det hade varit meningen. Nej. Tycker du inte om Borlänge? Jo. Nej, vi ska inte. SSAB finns i Borlänge i Domnarvet, men de är inte så stora där, och
Vi ska till SSAB i alla fall. Eller jag vill notera kort att SSAB är veckans vinnare bland storbolagen på Stockholmsbörsen. Upp över 10%. Faktiskt upp hela 50% i år på en marknad som varit allt annat än skojig för stålindustrin. Veckans uppgång förklaras av att EU ska införa nya tullar och nya trösklar. Det är ju så att man har en tröskel gentemot Kina hur mycket stål som får komma in tullfritt. Tullfritt är för övrigt en korvkiosk vid Roslagstull som jag tycker sådär. Över tröskeln så höjer man då moms eller tullbeloppet kraftigt. Det här ska begränsa inflödet av dumpat kinesiskt stål och det ska också visa att EU är lika tuffa som grabbarna i Vita huset när det gäller att mota kinesen i grind. Bone Support är däremot förloraren, ner 10% efter uppgifter om just att Kina är boven i dramat igen. De har hittat på en teknik i Kina som lagar ben mycket bättre och mycket snabbare. Jag kan inte detaljerna bakom, men tydligen imiterar man hur ostron går tillväga för att fästa sig själva på stenhällar under vattnet eller i vattenbrynet. Det är väldigt svårt för att det är väldigt fuktigt och alla som har försökt limma någonting, inte för att jag har försökt limma någonting fuktigt, men det är tydligen superklurigt och ostron gör det väldigt bra. Och det har man på något sätt inspirerats av när man har tagit fram det här benläkemedlet. Min reflektion är att det är väldigt viktigt att ha en stark berättelse när man ska sälja en produkt. Att prata om ostron gjorde mig jättenyfiken. Hur är det? Ni äter mycket ostron när det är Frankrike? Absolut, det är en väldigt stor del av kosten. Kan du öppna ostron själv? Nej, kan du? Ja. Du äter ju väldigt mycket ostron på riktigt. Ja, det gör jag faktiskt. Nej, jag brukar köpa och äta själv. Jag är så snål. Men jag åt ostron med dig på Rish. Ja. Häromdagen. Det är första att erkänna. En som nog inte äter lika mycket ostron är Martin Lundstedt, vd på Volvo. Framgångsrik vd på Volvo som vi har en exklusiv intervju med i Finansmagasinet. Som kommer... Framgångsrik och långväga. Har suttit en av liksom börsens riktiga långkörare nu. Ja. Och gjort det så bra, sakta men säkert. Och lyckats bevisa för marknaden också att man klarar av att behålla marginalerna trots lite sämre tider. Mycket imponerande, trevlig person är det dessutom. Mycket intressant intervju. Anders Hägerstrand skrivit och Veronica Kindeblad, fotograf. Otroligt roligt att ha den intervju. Anders Hägerstrand är ju inte bara vår chef utan också Sveriges mest entusiastiska och kanske också kunniga Volvo-reporter. Så det är väldigt, väldigt kul. 2015 började, det är 10 år sedan. Ja. Det är mycket imponerande alltså. Jag vill komma tillbaka till den här diskussionen om vilka är de mest framgångsrika vd-arna. Du har ju slagit fast att det måste vara någon som inte är särskilt trevlig. Ja. Och det var ju där Fredrik Möller på Inwido stupade. Annars skulle jag nominera honom. Martin Lundstedt också, men han är också trevlig. Alltså, jag är inte helt säker på att man inte får vara det. Men okej, fortsätt. Men jag vill gärna ha jag vill spana på det här för att jag tänker att vad är liksom USPen för en svensk aktieinvesterare? Ja, men det är väl möjligen att vi liksom kan följa de här bolagen på nära håll på EFN till exempel och lyssna på vd-arna, kanske till och med träffa vd-arna på lite olika träffar och så. Och då gäller det att följa med de bästa personerna. Jag har som ambition att göra lite fler vd-intervjuer i samband med rapportsäsongen och här i podden. Kortare i EFN, i vanliga formaten, börslunch, kontexten kan man väl säga, och längre, eller börsfrukostkontexten och längre här i podden. Jag försöker få det att problemet är orsaken till att vi inte gör så många intervjuer att man kan aldrig veta vad Henrik Witteman är och jag vill läsa honom på plats i Stockholm för att göra den typen av... Och du är ju också väldigt, väldigt välkänd för din framförhållning. Nej, det är jag inte. Jag tycker om att planera. Jag skulle nog inte kunna leda någonting för jag vill planera 2 dagar i förväg. Högst. Exakt samma här. Det är därför ditt och mitt teamwork går så bra. Vi har ungefär samma framförhållning. Ikeas fastighetsbolag har köpt enligt rykten en miljardfastighet, 2 miljarder fastighet på Manhattan. 529 Broadway i Soho. Det är Nike-butiken i korsningen med Spring Street. Bara ett kvarter, eller mindre än ett kvarter ska jag säga, från Baltasar, populär krog. Den näst mest
populära svenskkrogen. Pastis är väl den populäraste svenskkrogen på Manhattan. Har jag varit där? Nej, det kan jag inte svara på. Vi har inte varit där tillsammans. Jag tycker Balthazar det är inte min topp 5 restaurang i New York. Vi var ju på Minetta Tavern och åt hamburgare. Ja, det var fantastiskt. Lite liknande stil. Och Minetta Tavern är ju en riktig härlig klassiker. Nej, det var jättegott. Och vad kostade $50 styck eller någonting? Men det var ju själva... Jag vågade aldrig expensa de där hamburgarna. För att de var så dyra. Det var ju en av New Yorks dyraste hamburgare. Stora Enso är också... Eller vill du ha mera geografi? Jag har mera geografiska nedslag om du tycker det är roligare. Ja, jag vill också lägga till vad gäller Volvo och Lundstedt där att han kommer från Mariestad. Aldrig varit. Har vi fått in det också? Jo, Mariestad. Vad trevligt. Ja, det är en fin stad. Ja. Den lägsta temperaturen som någonsin noteras i Singapore är 19,4 grader Celsius. Eller 67 grader Fahrenheit. Annars brukar det alltid vara 28,5 grader. Ja, exakt. Jätteskönt. Stora Enso är inte jätteskönt för. Däremot en annan av veckans förlorare. Jag ville nämna dem eftersom de backade efter en vinstvarning från engelska Mondi. Sektorkollega som i sin tur hade sin värsta börsdag på 17 år här i veckan. Södra Skogsägarna varslade 200 tjänster. Det är ingen dans på rosor i skogsindustrin. Nej. Lotta Liro kanske önskar att de stannade kvar på Clas Ohlson som har gått som ett skott upp över 120% på ett år istället för att ta över Södra. Vad vet jag? Heja konsumenten. Men är det inte så att alla nu förväntar sig att det blir riktigt risiga skogsrapporter? Jo, och alla har trott att det där kommer vinstvarnas. Helt klart. Vi väntar fortfarande. En som är i gränslandet mellan skog och konsument är ju Essity och vd Ulrika Kolsrud. Ja. Hon har nu blivit årets Rytterdam. Kul! Ja, kul för henne. Det är ett inslag på efn.se om detta. Och den dag du kan berätta för mig när du är i Stockholm så är ju Ulrika disponibel för en intervju här i Börs. Jättetrevligt. Ta fram kalendern efter det här. I New York har börsen där, Nyse, alltså inte Nasdaq, där Wallenberg är storägare. Konkurrenten Nyse, alltså New York-börsen, har blivit delägare i Polymarket som vi använder för att sätta odds på saker och ting. Intressant. Ja. Tyckte Jonathan, vår junior på Börslunch, eftersom Polymarket också är i mångt och mycket en betting-sajt. Intressant att en seriös börsaktör köper en betting-sajt i någon bemärkelse. Ja. Jag har mycket korta spaningar idag. Jag tänkte det skulle lätta upp tempot. Jag vill också prata lite H&M. Fantastiskt bolag som bekant. Bäst i september. Ja. Bäst i september. Och vem sa detta? Jo, det är vår lyssnare Mikael i Göteborg som är busschaufför. Ja. Vi har fått massor med fina tips av honom. Han är ju kanske Sveriges mest bildade person, skulle man ju gissa. Eftersom han ju lyssnar på poddar 8 timmar om dagen. Han måste verkligen kunna mycket. Tänk 8 timmar om dagen bara förkovra sig. Och han kommer med massor med spännande idéer hela tiden. Och vi har ju tagit upp det i podden förut. Och för någon månad sedan så mejlade han till mig om H&M. Att nu är det minsann dags att köpa H&M på 130 kronor. Det skrev han till mig runt midsommar. Och jag var lite sådär skeptisk och tyckte att men jag vet inte, de måste tråkiga marginaler och så. Och argumenterade lite för det. Men han hade rätt och jag hade fel. Nils, en av 27-åringarna, säger att Essity ser fint ut rent fundamentalt. Men jäklar vad tråkigt bolag det är att äga när allt annat flyger, skriver han i vårt 20 år. Ja, och han har ju helt rätt och jag råkar vara en av de ägarna. Det kanske blir nya H&M snart då. Ja, vi hoppas på det. Saker som inte lyfter. Tyskland i få siffra visar att liksom den här varma luften vi känt som om Tyskland är ännu inte liksom infriat sig i riktig tillväxt. Men det är för tråkigt för att prata om. Större har vi pratat om. Ska jag ta det här krasch? Ja, vi avslutar med det. Och så kommer jag med någonting positivt och sen säger vi nu tar vi helg. Nej, men vi har 8 minuter på oss. Jag har jättemånga punkter. Jag har en massa korta punkter. Det är superra. Ja, kör på. Du verkar förkyld också. Jag är förkyld.
Jag blev förkyld någonstans på väg ner till Kalmar. Det var väldigt jobbigt. Jag skulle prata ganska länge, 90 minuter. Jag var orolig för rösten. Men det känns bättre. Trots att jag faktiskt har varit vaken halva natten. Jag har varit nattvakt på båtklubben. Måste man vara en gång om året tydligen. Otroligt. Men det var väldigt fint. Det verkar vara hemskt det där med att vara båtägare. Dyrt och hemskt, eller? Nej, alltså båten kostade ju 60 000 när vi var 3 som delade. Och båtplatsen kostar 6 000 om året. Det är faktiskt inte så dyrt. Och så måste man ha nattvakt en gång om året. Jag tycker det är rimligt. Och dina medägare, är de lika ambitiösa som du? Det ena är mer ambitiös. Andreas Johansson borta på DTV är ju den som gör mest, kan mest och hjälper till. Claes de Fer här på EFN-redaktionen är ju mer varm luft, men ett väldigt gott hjärta. Men han är inte där när det ska nattvaktas. Det är så mycket jag kan säga. Han känns inte riktigt som en nattvaktarkille. Nej. Han känns mer som en nattsuddare. Ja, han har ju en podd som handlar om att han sitter på Rish med rygg och kavling. För er som vill lyssna på andra poddar. I alla fall, ett nytt Lehman Brothers är på väg. Varför tar jag det här så långt in i podden? Det här är ju intressant på riktigt. I alla fall ett möjligt sånt. Jag älskar ju att bli upphetsad över små saker. First Brands heter det, ett bolag som ingen hört talas om. Säljer bildelar, vindrutetorkare och annat gott till din bil. Min bil är dyrare än min båt, ska jag bara infoga. Jag bytte ju växellådan för 30 000 spänn ute i Hallunda här veckan. Drar med sig UBS och Jefferies. Jefferies har backat 15% på en vecka i runda slängar. Så Jefferies har stor exponering mot det här kredithaveriet. Det är en tuff bransch att vara underleverantör till en redan svag bilmarknad i USA. Det verkar också vara massa ruffel och båg i det här bolaget. Pengar har försvunnit. Financial Times har en artikel om att över $2 miljarder bara verkar vara borta. Och det kan ju vara liksom bolagsspecifikt. Det blir en enskild smäll som ingen bryr sig om. Men vi har haft en liknande härdsmälta i något som heter Tricolor. Och nu är det Lowell i Tyskland, ett slags intrum som är på väg in i en restruktureringsprocess och blivit en snackis. Ett par, 3 kredithändelser som kan få smittoeffekter på stora banker och skapa oro. Jag vill inte dra för stora växlar på det än. Jag minns att jag drog stora växlar på Silicon Valley Bank och det blåste över ganska snabbt. Världen har blivit bättre på att möta den här typen av utmaningar. Men det här är någonting att hålla ögonen på. Vi snackade om det i Börslunch i torsdag, bland annat. Men du aviserade hela denna del av Börssurr som din Lehman. Det kan vi. Ja, okej. Ja. Men jag vill inte vara så negativ och liksom måla fan på väggen. Men det kan vara ett nytt Lehman. Absolut. Ja. Det är ett prime-lån dessutom, fast på kreditsidan. Ja. Men överhuvudtaget, alltså det som kallas private credit på utrikiska. Ja. Det är faktiskt lite oroväckande. Alltså det är kul så länge det varar, precis som all momentum. Men det kommer sig i spåren av allt för mycket bankreglering. Och då bygger man upp de här stora bolagen som nu strösslar pengar över andra bolag. På ett sätt som är ganska häpnadsväckande. Till glädje för väldigt många företag som har svårt att få tag på krediter. Men det är också ett litet bubbeltecken. Och det i kombination med ETF, alltså högre velocitet ska jag inte säga, men högre snabbhet, pengar in och ut, i kombination med ett ökat intresse för en väldigt långsam investeringsform skulle kunna skapa en giftig cocktail, för det kan bli snabba utflöden som är svåra att hantera. Det såg vi 2020. Det är därför jag håller koll på det här så mycket. Ja. Jag har ett brev och en spaning. Jag glömde säga, när jag bestämde vad vi ska prata om, då skulle jag sagt att vi ska prata om Gabriel Urbitz. För det okej. Ja, men först ska jag läsa ett brev. Apropå unga som sparar så mycket och dricker så lite. Jag har fått ett väldigt intressant börssurmail. Jag tror att den främsta förklaringen ligger i den hyperuppkopplade värld vi lever i. Unga ser världen mer på ett annat sätt än tidigare generationer. Man blir mer medveten om möjligheter. Man ser personer som bor i superfina hus och åker fina bilar. Det vill man själv uppnå och därför blir man sparsam och ekonomiskt medveten, skriver brevskrivaren. Många vill hellre lägga pengar på saker som signalerar status, som dyra designskor. Det här beror på TikTok, säger brevskrivaren.
Man har också en växande insikt om att alkohol inte är bra för kroppen, varken fysiskt eller mentalt. Ja, det vet jag inte om jag håller med om. Men slutligen så gör bostadspriserna att som ungdom så blir man ännu mer villig att spara mer. Alla vill leva i storstan och med höga hyror och höga kontantinsatser blir det svårt att rationalisera att inte spara om man inte har föräldrar förstås som kan fixa biffen. Tänkvärt tycker jag och antagligen tyvärr helt sant. Den borde ju ha roligt för pengarna istället. Ja. Och lära sig EQ som gör att han har fått jobb. Men tänk vår panel, vår klubb 27. Vilka begåvade unga människor. Jag tänker att vi kanske kan liksom göra en karriär av att vi kan vara deras agenter i framtiden. Så att vi säljer deras mejladresser. Ja, när jag var 27 så sparade jag inte och jag var uppe sent. Ja, och jag bodde i Spanien som går som tåget. Fortsatt stark tillväxt leder till mer efterfrågan för arbete. Spanien har unika immigrationsströmmar eftersom de har en egen kontinent, Latinamerika, där man kan ta invandring ifrån. Och Oxford Economics skriver att den starka tillväxten som drivs av turism och tjänstesektor kommer att fortsätta i det landet. Jag var så dum mot Tyskland så jag var tvungen att snäll mot ett annat europeiskt land. Ja, men det är bra. Förlåt. Får jag ta en sista spaning då? Det är kort, för vår producent säger nu är det slut. Utbombade företrädesemissioner då. Medivir halverades i veckan. Det kommer flera räddningsemissioner i den här sektorn, säger en insatt källa. Det är fantastiska projekt men de har svårt att finansiera sig. Gabriel Urwitz som vi såg cykla förbi i podden i förra veckan skriver på DIs debattsida om just detta. Svenska institutioner, pensionskassor och livförsäkringsbolag är kraftigt underinvesterade i medtech. De har jättemycket stålar, 7,5 miljarder kronor, men investeringarna i medtech är försvinnande liten. Det är olyckligt för det skulle bara vara både lönsamt och nyttigt för mänskligheten om vi vågade satsa mer på den här underinvesterade och ack så viktiga svenska paradgrenen. Välkommen till Lund. Där finns det många underfinansierade medtechbolag. Ja, nu tar vi helg. Det gör vi. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.